Bekräftat, prinsen har fått barn med svenska Ida, 37, bindestreck minus stora dramat. Ida Rönnberg föll pladask för prinsen som hon nu har barn med, men deras resa har också inneburit drama. Ida Rönnberg, 37, var en helt vanlig tjej från Västra Frölunda när hon träffade sin prins, bokstavligt talat, och började behandlas som en kunglighet. Ja, 2022 korsades hennes vägar med nigerianska Regan Osamu-Iyasun under en resa i landet, och hon föll pladask. Och turturduvorna ödslade ingen tid. Idag är de gifta och har välkomnat en liten dotter till världen. Men deras resa har också kantats av drama. Här är Idas senaste uppdateringar. Idas egna ord om prinsen. Ida var en av deltagarna i årets upplaga av Discovery Plus-programmet Älskar, älskar inte, där vi fick följa henne och Regan Osamu-Y. Här fick vi även veta att det inte var Regan Osamu-Y's höga status som fick henne på fall, utan snarare hans sätt att föra sig på. Som hon sa i programmet: han klev in i sin fulla pondus och sa: jag vill att du ska följa med och så här gör vi, så det är bara för dig att säga ja, och då fanns det inget annat än att säga jag. Sagt och gjort. Ida och prinsen blev kära och sa ja till varandra. Men deras kärlekssaga har också kantats av problem. Bland annat skulle det visa sig svårt att få Regan Osamu-Y's till Sverige, och de blev även oplanerat gravida, och upplevde komplikationer. Ida har fått barn med prinsen. Det berättade Ida för Aftonbladet i våras. Efter programmets inspelning blev hon gravid, och dessvärre även sjuk, vilket ledde till operation. Resan till Nigeria, som jag skulle gjort med mina barn, fick ställas in då jag blev akut sjuk och fick operera bort blindtarmen bara några dagar innan avresa. I början av december föddes vår gemensamma dotter, sa hon då. Så Ida och prinsen har dessvärre behövt uppleva en del drama. Men på hennes offentliga Facebook-sida kan man se att tycks ha lyckan vänt. Här delar Ida många fina uppdateringar om livet med den nya dottern. Hon är så älskad och omhuldad och lever sitt bästa liv, både i Sverige och Nigeria. Äter kycklingben, sover sent i pappas säng och bärs runt överallt, går till exempel att läsa i ett av de senaste inläggen om dottern.